Ja, Hanna med A-landslaget för första gången i USA. Hur har den första tiden varit här? Nej, men det har varit bra. De har alla varit jättesnälla och så det har funkat väldigt bra. De har varit bra på att välkomna in en liksom, och i gruppen och så. Och så har vi kört första träningen idag också och det var skönt att få gjort den. Har du fått ta ledigt från skolan eller har du med läxorna hit eller hur funkar det? Nej, vi har höstlov nu faktiskt, så det är ju skönt. Men jag har väl lite läxor som jag måste göra också. Kommer hit efter ett SM-guld med Rosengård, nyss fyllda 17 år. En ganska trevlig månad, gissar jag. Jo, det har varit en bra månad. Mycket firande och så. Så det har varit kul. Och för egen del ett stort genombrott den här säsongen får man säga. Vad säger du själv om ditt år? Nej, men det har varit ett bra år. Jag har fått spela mycket och fått chansen och förtroende från ledare och klubben. Så det har varit, känns skönt. Och sen så tycker jag väl också att jag har tagit chansen och liksom visat mig. Och sen så, ja, kul såklart med SM-guld och så. Och bli tagen här, det har ju varit en dröm alltihopa, så hur kul som helst. Varför har det gått så bra i året, tycker du? Nej, men jag har väl utvecklats lite mer senaste. Efter uppehållet i januari, när vi kom tillbaka i januari, så hade jag väl tagit några extra kliv. Och då fick jag chansen att spela och sen så har jag väl bara utvecklats mer efterhand. Landslaget, är det någonting du hade hoppats på eller vad känner du för det? Ja, det har väl varit en dröm ena sedan jag var liten. Men det känns väl lite overkligt nu att jag blev kallad. Men jättekul. Hoppas du kunna få ut av det här läget. Vad kan du bidra med? Nej, men jag kan väl bidra med hur jag spelar. Driva bollen framåt, hitta passningar framåt i banan. Och sen så kreativitet och så. Om man ser det i damallsvenskan, många säger det, att spela med en väldigt mognad för en så ung ålder. Hur skulle du beskriva dig själv som spelare? Alltså jag gillar väl att hålla i bollen liksom och alltså jag är väl ganska kylig kanske i vissa situationer. Man känner mig ganska trygg med att ha boll och vill ha mycket boll. Men det är väl så jag gillar att spela bara. Det framöver då? Du väntar ett OS nästa år. Är det ett stort mål eller vad tänker du för nästa år? Det är såklart ett jättestort mål som jag har. Men nu så försöker jag bara fokusera på det som är nu och göra mitt bästa och försöka utvecklas ännu mer. Möta USA på bortaplan, kanske en debutlandskamp. Hur låter det? Nej, men det låter väl helt fantastiskt. Det hade väl varit jättekul om jag får komma in och så. Men jag gör mitt bästa på träningarna så får vi se hur det blir.